Då undrar jag först och främst hur du ser på beslutet att ställa in den här säsongen som kom idag. Nej men, spontana känslan är ju att det är jättetråkigt. Jag tror att vi kände alla i Chelsea att vi hade något riktigt bra på gång och vi var inne i ett riktigt flow, men sen allt eftersom så började man känna mer och mer att det skulle gå åt det här hållet. Att ligan skulle tyvärr bli inställd, det började bli mer och mer tydligt nu. Och idag blev man inte förvånad då när beslutet kom heller. Det viktigaste för oss alla var ju att kunna garantera säkerheten för alla lag och alla spelare och alla runt lagen. Och det var förbundet ganska tydliga med att det kunde man inte göra. Och då var det ingen tvekan om att vi inte skulle dra igång då. Ja, vad tycker du om beslutet som togs utifrån det? Ja, men utifrån det så tycker jag att det är rätt beslut att ta. Jag tror ingen hade känt sig bekväm med att dra igång med något där det känns som att vi riskerar någon säkerhet. Där det känns som att vi tar testkapacitet från någon som förtjänar det mer. Eller där det känns som att vi äventyrar en klubbs framtida ekonomiska framtid och sådär. Så det var många faktorer som spelade in, men i slutändan så känns det som rätt beslut ändå. Om vi sätter i relation till att herrarna spelar klart sin säsong Premier League som det ser ut nu då. Hur ser du på det att herrdelen spelas klart men inte damligan i England? Ja, men när man bara ser det rent utifrån det påståendet så känns det jättetråkigt. Men sen när man läser in på bakomliggande faktorer så förstår man mer och mer varför beslutet tas olika. Det finns ett helt annat ekonomiskt intresse för herrligan att spela klart. Och där kanske man är beredd att äventyra säkerheten, vilket man ju såklart gör. Man kan inte veta exakt hur det kommer gå. Men det känns inte, eftersom det inte är lika mycket ekonomiska intressen inblandade i vår liga än så länge, så blir det, så förstår jag beslutet samtidigt som jag tycker att det är tråkigt. Vad har engelska förbundet och klubben och sådär kommunicerat till er spelare då? Nej, men vi har haft möten på veckobasis där vi har fått information, men det har ju varit svårt att ge någon information i det här läget. Vi har ju alla levt lite dag till dag basis. Så vi har fått information om att det har lutat åt det här hållet en tid, men det har ju också varit ganska ute i media ett tag ändå, så att så vi har väl vetat om att det åt det här hållet det lutar, att man kanske kan, i Chelsea kanske vi hade kunnat garantera säkerheten för alla, men det kanske inte alla lag kunde helt enkelt. Och så återstår ju det här med vilka som ska bli mästare och sådär. Vad har ni fått höra där hittills? Men hittills så har vi fått höra att vi visste att det skulle fattas ett beslut idag om ligan. Och vi har fått höra att den sportsliga utkomsten kommer vi få ett besked om senare. Jag vet inte exakt när det kommer bli. Men jag har faktiskt ingen aning om vilket beslut som kommer att tas där. Vad tycker du om det då? Det har ju snackats om att ni skulle bli mästare sett till poängsnitt. Men ni leder ju inte ligan när det avslutas. Vad tycker du om det? Nej, jag tycker väl egentligen inte så pass mycket. Vad som än händer så är det nog ingen trofé jag kommer att ha högst upp i mitt troféskåp när jag lägger skorna på hyllan. Så att det känner jag, det lägger jag ingen större värdering i. Det som känns intressant för mig är ju Champions League-platser till nästa år och hur de kommer fördelas. Och där har det varit tydligt från UEFA att man ska utgå det från sportsliga bedrifter under 19-20-säsongen. Så där får man hoppas att det blir ett positivt besked för oss i Chelsea. Så det är lite skitsamma vilka som vinner ligan för din del? Ja, men det är klart att det är ett häftigt bevis, men det är fortfarande väldigt många matcher kvar som hade kunnat spelas och det var så otroligt jämnt där i toppen. Så att jag tycker mest att det bara är tråkigt att inte få spela klart helt enkelt. Härligt. Till sist då, Peter Gerhardsson förlängde ju här om dagen. Hur ser du på det, att det blev förlängt där? Nej, men det känns skitkul. Jättebra besked. Känns bra att veta att damlandslagets framtid är säkrad och man vill satsa på Peter och han har gjort jättebra resultat med oss och även utvecklat vårt spel och nu får vi ännu mer tid att finslipa på detaljer och utveckla som lag ännu mer.